Alltså, vart är den här shunon? Bussen kommer snart. Shit, jag måste ringa honom. Jo, vad händer då? Vad tror du? Jag sa till dig att möta mig vid busshållplatsen klockan 9. Du kan aldrig hålla tiden alltså. Den går om 5 minuter. Fatima, chilla, jag är redan på väg. Be bussföraren att vänta på mig, okej? Okay? Ja, exakt. Bussen ska vänta på dig. Jalla, skynda. Ajde, vi ses snart. Ajde. Nej, du hade tur. Bussen är 10 minuter försenad. Men varför är du så arg? Vi börjar skolan idag. Kom igen, lugna ner dig. Ge mig en handshake. Äntligen kommer bussjäveln. Äntligen börjar vi skolan. Det har varit en lång sommar. Ja. Hoppas det börjar några nya tjejer. Nej mannen, du vet det börjar alltid nya killar i våra skola. Men det är bra för dig ju. Ej, tyst bre. Abo! Där sitter Felicia. Felicia, jag önskar verkligen hon var singel. Men du vet bror, hon är singel nu. Va? Hon har ju kille ju. Nej, walla jag svär. Kolla på hennes Instagram, kolla. Hon la upp ett inlägg här om dagen att de hade gjort slut. Du vet vad det bästa är? Ja. Hon går i vår parallellklass. Men vad tycker du jag ska göra? Ska jag gå fram eller? Ja, gå och prata med henne. Ta första steget. Är du säker? Ja, bror. Första steget. Kör bara. Nej, jag skiter i det, jag pallar inte. Jag skriver på Instagram stället. Nej din fegis, vad gör du? Jalla, gå och haffa henne. Annars jag kommer haffa henne åt dig. Jalla, vänd dig om. Så, kör. Kom igen Roberto, ta första steget. Hej Felicia. Oh my god, hej. Du kan mitt namn. Det är klart jag vet vad du heter. Jag har följt dig på Instagram ungefär i 3 år, men du följer mig tillbaks och jag vet inte varför. Ah, men jag är inte så aktiv där längre. Nu håller jag på med TikTok och så. Det är mer inne nu. Jag förstår, men jag gillar det. Vad gör han? Han menar att han gillar ditt hår. Vacker. Tack. Vill du jag klarar inte av att se det. Jag måste hjälpa den här sonen alltså. Alltså, vad är det du försöker säga? Jag vill alltså Roberto bror. Kan du prata eller? Du vet inte om han haffar en guss. Alltså, vad?
sig och lär sig. Hej. Hej, Felicia. Hej, Fatima, Fatima. Trevligt att träffas. Du har alltid tyckt att du är fett vacker. Jag har kollat på dig länge. Men du vet, jag inte velat säga någonting. Men nu, jag kände tiden är inne. Jag vill fråga dig, kan jag få ditt nummer? Ja, absolut. Se bror, det är som man haffar en brud. Okej, låt mig börja om. Men nu är det lite för sent. Jag diggar henne. Vill du följa med? Min lektion börjar nu, så kan du få mitt nummer. Ja, jalla, kom. Ja. Vad är det här? Vänta på mig, jag kommer, vänta! Så har din sommar varit då?